Södra Värmlands lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Galopperar. Det gör nu tre. Ydra Briljant galoppade vi för fyra kast på tio. Nelly Ship galopp fem. Precious Value. Invändigt ett Florida Wind har två Young Forever på utsidan. Åtta Alfs och Molly följer i rygg på ledaren där i andra sex Flugs. Tredje ytter nio Denley har i sin rygg 15 Nisse bakom Nisse sju Princess Circle. Men täten har ett Florida Wind. Leder upp till 500 meters placeringen på en 15,9. Har två Young Forever på utsidan, åtta Alfs och Molly är i rygg på ledaren. Där som två i andra spår, sex Flux, tredje ytter, nio Danley. Fram som trea på innen nummer 13 Action Fly, fjärde ytter för 15 Nisse. Femte ytter, sju Princess Circle. Invändigt som fyra nu nummer 3 Ydra Briljant. Nummer 10, Mats Ulriksson, har hängande tummar. Upp till 1000 meter, ett Florida Wind travar varvet på en 17,1. Då är 15 Nisse på gång i spåren. Med en bit ner även 14 Bella Fonte, ett Florida Wind nu med 15 Nisse på utsidan. Tittar vi längre ner i fältet, sjätte ytter 12 MT, Cheyenne. Bit ner följer 11 Beautiful Lady som femma på innan har sin rygg. 10 Nelle Chips och avslutar 5 Precious Value. 800 meter till mål, ett Florida Wind i täten har 15 Nisse på utsidan. Där i spåren 14 Bella Fonte, 6 Flux. En bit ner i tredje ser vi nu även 7 Princess Circle, 12 MT Cheyenne. Ett mycket väl samlat fält, har 600 meter till mål. 15 Nisse har ett litet övertag på invändiga, ett Florida Wind. Vi har där i tredje 14 Bella Fonte, 6 Flux. 8 Alfs och Molly finns i rygg på ledaren. Så ser det ut här i mitten av slutsvängen, ett Florida Wind med 15 Nisse på utsidan. Mellan nästa, där som två i andra spår, 2 Young Forever. En bit ut i banan, 6 Flux, 9 Denley. De är här vid upploppets början invändigt, nummer 1 Florida Wind. På dennes utsidan, nummer 15 Nisse. Längre ut i banan, 6 Flux, 1 Florida Wind, 15 Nisse, 6 Flux, 9 Denley. 1 Florida Wind eller 15 Nisse. Nisse! Yeah.